Ja, klimatet är ständigt aktuellt och nu ska vi träffa två poddprofiler, Julia Frändfors och Julia Lyskova från podden Daddy Issues. Nu gör de nämligen en ny tv-serie om just klimatet. Vädret förändras ju alltid, så är det. Och det är väldigt svårt att säga att en enskild vinter eller en enskild köldknäpp har med klimatförändringen att göra. Men det man kan slå fast att långsiktiga förändringar nu har med människans påverkan att göra. Som att havet höjs lite grann, som att havet blir varmare till exempel. Ja, det är lite skönt dock. Ja, men det är skönt, men det är fan knas. Ja, varmt välkomna hit Julia och Julia. Tack så mycket. Hörrni, vad tänker och känner ni när ni ser de här bilderna från Tyskland och Belgien? Alltså, jag tycker det är fruktansvärt. Ja, fruktansvärt. Tyckte du det innan vi gjorde programmet också? Tittade du ens på nyheterna då? Nej, men kanske lite mindre. Nej, men det är jättehemskt. Och jag tänker att eftersom att vi har gjort det här programmet och lärt oss saker på vägen, så det liksom kommer åt en hårdare nu kanske. Ja, it's different. Ja. Om man har lyssnat på er podd Daddy Issues, så är det lite otippat att ni gör en tv-serie om just klimatet. Hur kommer det sig? Ja, alltså för det första är det Aftonbladet som vi ska tacka som hade den idén. Och det är också för att vi har en så himla perfekt målgrupp för att prata om klimatet. Vi har ju unga och de som är svinengagerade i det här och som jag tror att det är därför de valde oss. Också för att vi har en speciell, alltså vi har en ganska med våran ton och liksom vårt bemötande. Vi är inte på några höga hästar. Vi är väldigt ödmjuka för vad vi kan och vad vi inte kan, och vi fungerar nog ganska bra som någon slags mellanhand mellan typ folket och experterna, för att vi vågar ställa lite dumma frågor liksom, för vi är inte rädda för att göra bort oss. Så därför tror jag att vi passar väldigt bra där. Men det finns ju inga dumma frågor som det brukar heta. Men berätta om resan då. Vad visste ni innan? Och vad ni ingenting. Eller alltså, vi visste väldigt lite. Har ni inte lärt er någonting i skolan? Men jag hade inte det här i skolan. Vet du, det här har jag tänkt på. För att när vi gick i skolan, när jag gick i skolan och när du gick i skolan, Julia så mycket äldre. Nej, men du är lite äldre. Ja. Ja, då, det här var liksom inget man pratade om. Alltså, det är helt annorlunda nu i skolorna nu för tiden. Det fanns inte ens ekologisk mjölk. Nej, alltså, nej. Så att jag har också känt lite att här, jag tänker på generationerna som är liksom under oss. De lär ju sig om det här redan, typ din son lär väl sig det här redan. Ja, han har ju så mycket klimatångest, han är 6 år. Ja. Alltså, liksom, vi sena 80-talister, vi hade ingenting i skolan om det här. Det var liksom inte, det fanns ju, men det var inte akut. Så det var ingenting man pratade om. Man bara, ja, det där pågår, det kommer hända om typ 20-25 år. Och det var inte alls så att man utbildades kring det. Så att för mig har det känts som att jag, så här, att jag har, det känns som att så här, man har bott hemma, ens föräldrar har åkt bort och man har haft fest i huset. Och sen så några glas gått sönder och sen när de kommer hem så är de så här, men det var ju typ våra arvegods och din farmors farfar. Och man är så här, varför sa ni ingenting? Jag hade ingen, jag visste inte att det var så här illa. Nej, liksom. Verkligen. Så att även om liksom man kanske inte har haft liksom högst betyg i skolan, så tycker jag inte alls att det fanns den medvetenheten. Liksom. Och att ni har lärt er massor, det förstår man när man börjar titta på de här programmen. Men jag tänker också, vad tar ni mer och hur har det förändrat er? För just ordet klimatångest, ångest är ju någonting som kan vara väldigt svårt och jobbigt att leva med. Mm. Det här är någonting vi inte kan välja bort, verkligen. Nej. Det är ju till och med svårt att arbeta med. Men hur gör ni? Hur hanterar ni allt ni har lärt er? Alltså framförallt, jag tror inte att jag hanterar saker så mycket annorlunda. Alltså man, så här, jag källsorterar, det har jag gjort i flera år. Liksom. Men att så här, har du det? Ja, men jag har faktiskt det, till och från. Men att jag tänker att det jag upplever att vi lärde oss under den här resan och så här, hur man kan påverka, det är väl att det inte är kört. Nej, och att jag i alla fall kommer ta det i beaktning när jag liksom kanske röstar. Alltså innan var det inte en fråga på mina, som jag hade som en punkt på hur jag skulle rösta. Nej. Och det vi har lärt oss är väl typ att det gäller att få, alltså pusha dem som har makt ovanför oss att liksom agera. Jag tror det var största aha-upplevelsen. Typ, det är inte kört. För klart att man tänker att det är kört, därför orkar man inte tänka på, alltså därför bara stoppar man huvudet i sanden och skiter i det. Men nu har vi lärt oss att det inte är kört och att det ändå finns. Ja, ni träffade ju många personer med makt. En av dem var Stefan Löfven. Ska vi titta på hur det ser ut då? Lövet.
personligen så är ju löften och lovningar speciellt väldigt viktigt för mig och säkert för många andra. Och för 2 år sedan, 1 maj, så höll du ett tal till Sveriges unga, pratade du till då, och sa att du gav ett löfte om att liksom hålla det här uppvärmningsmålet. Vi ska se till att hålla uppvärmningen under 1,5 grad. Är det ett löfte du står bakom nu fortfarande? Självklart. Det finns inget annat att jobba efter, utan det är det som gäller helt enkelt. Och det är därför vi har försökt vara noga med sig till att vi måste lägga grunden för det här nu. Så vi tar målsättningarna, delmålsättningar. Vi gör överenskommelser med industri och näringslivet så att alla branscher känner hur ska vi nu göra. Blev ni övertygade? Jo, men när man börjar prata mål, delmål, lägga grunder. Så jävla lättköpt. Nej, men då blir jag så här, nej. Löftet, kommer det hållas? Det var inte som att vi sov bättre den natten. Alltså, han är ändå politiker. Han vet vad han gör och säger. Hur har reaktionerna varit då? Så positiva. Mm. Det märks att folk är liksom hungriga på att fatta det här. Mm. Och engagerade. Det är liksom inte... Det är inte inne att vara obrydd längre, utan det man ska liksom vara engagerad. Ja. Ja, klimatet är ju förmodligen det viktigaste vi måste ta hänsyn till både nu och igår och lång tid framöver. Tack snälla Julia och Julia. Tack. Får vi se vad ni tar er annäst? Ja, får vi se.